Hey there! Hey! Titta! Bakom oss är massa glada barn. Och det har hänt någonting ute. Våren är på gång. Nu ska vi sjunga en liten sång om veckodagarna. Med lite tack. Är ni med? En hjälp. Måndag börjar veckan, tisdag kommer sen. Onsdag fiskebabban, torsdag pannkocken. Fredag, ja då börjar man så smått och längtar hem. Lördag och sen söndag är det sköna helgen. Vad är nu? Ja, så måndag och sen tisdag. Och sen onsdag, och sen torsdag, och sen fredag, och sen lördag, och sen söndag, sen är veckan slut. Ja, så måndag, och sen tisdag, och sen onsdag, och sen torsdag, och sen fredag, och sen lördag, och sen söndag, sen är veckan slut. Klappa, och sen måndag, och sen tisdag. Och sen onsdag, och sen torsdag, och sen fredag, och sen lördag, och sen söndag, sen är veckan slut. Och sen är veckan slut. Ha det bra. Hej då.